Hej! I denna videon så vill jag ta konceptet som jag visade innan med funktioner, dataparametrar och returnering och summera allting som ett projekt som jag kallar för miniräknaren. Så jag ska bygga en miniräknare. För detta så väljer jag att skapa en helt ny modul som jag döper till och lägger på rätt ställe. Som är döpt till mini räknaren. Så om vi tar upp kalkylatorn så kan vi se att vi har division, multiplikation, subtraktion och addition. Och det är kanske samma sak. Vår miniräknare kommer inte vara grafisk på detta sättet. Det kommer vi ta senare i programmering 2. Men för den här uppgiften så kommer vi att sköta allting i konsolen. Så låt oss börja med att välkomna användaren med en system out print. Välkommen till miniräknaren. Vad vill du göra? Och då kanske vi har ett punkt addera. Och sen ska vi säga addera, subtrahera och multiplicera. Så det här blir en liten lättare form av miniräknare. Subtrahera och multiplicera. Därefter måste vi ta emot det som användaren väljer och då måste vi använda oss av en scanner. Och därefter så säger vi att scan. Det vi vill göra nu det är att vi vill kolla vad användaren väljer. Så med en if-sats, nu skulle vi kunna visa vad en switch-sats är för någonting eftersom de är finare. Så vi säger switch och int nummer. Nu kommer inte jag ihåg hur en switch-sats skrivs i Java, så jag ska kolla på Java switch. Och där ser jag hur det skrivs, så jag kopierar den här raden in hit. Så en switch-sats är precis som en if-sats i att man tittar på en sak, men den ser trevligare ut. Så om switchen är en etta, eller om det är en etta, tvåa, eller då behöver vi en trea. Och här ska vi ha ett nummer. Så vi säger int svar är lika med scan.next. Och sedan .next int. Sedan vill vi använda oss av svar här. Och det som kommer hända med en switchsats är om svar är en etta, då kommer detta kodblocket att köra, annars kommer detta köra, annars kommer detta. Så ja. Sen kan man ha en default-block om man inte har skrivit in något. Men om vi säger att det är en etta, då vill vi nu använda oss av en funktion som adderar. Så vi börjar med att skriva ettan. Nu kommer jag gå ner hit och skriva funktionen som adderar. Och det kommer hamna utanför main-funktionen, alltså här. Och funktionen som adderar kommer bestå av tre delar. Public, static. Den kommer att returnera ett nummer och det är då det int-numret. Funktionen kommer heta addition. Och funktionen kommer att ta emot, i det här fallet kommer den ta emot två tal. Int-nummer 1, int nummer 2. Och därefter så ska funktionen returnera
nummer 1 plus nummer 2. Och här ser vi det som vi gick igenom i tidigare videos. Allting sker i en och samma funktion. Och om vi går upp till switch-satsen där vi säger case 1, så vill vi kalla på funktionen addition. Och det som vi vill addera, det är då det som vi vill addera är ju det som användaren skriver in kanske. Så då säger vi int nummer, eller vi kan rättare sagt, vi kan säga scan.nextint, scan.nextint. Men vi behöver nog säga till användaren att den ska skriva in två tal. Det kan vi göra. Här. Var god, skriv in två tal som ska adderas. Så om vi testar detta här nu, så kan vi se att vi kommer scanna ett nummer, och det kommer bli det första numret. Sen kommer vi scanna ett nummer till, och det kommer bli det andra numret. Och summan kommer att returneras. Men vi skriver inte ut den, så vi kommer behöva skriva ut hela additionsfunktionen. Så vi säger system.out.print, och så tar vi denna biten och klistrar in den här. Så det blir en ganska lång rad där på 16, det är mycket som händer i den. System.out.println är ju en funktion, addition är en funktion, nextint är en funktion, allting är variabler och vi använder detta i kombination med varandra. Så vi ska kolla nu om vi kan välja. Så välkommen till miniräknarna, vad vill du göra? Och just nu har jag ju bara aktiverat addera, så jag trycker en etta. Och sen så står det då, var god, skriv in två tal som ska adderas. Så då säger jag 20, trycker enter, och 90, och så trycker jag enter. Och då ser jag att resultatet där som skrivs ut blev 110. Och då kan vi se att det här funkar. Och sen om vi vill göra, vi gör multiplikation just nu. Hoppar över och subtrahera, för att det är, allting är egentligen repetition just nu. Nu kan vi ta funktionen, kopiera funktionen, och addition är ju färdig, så vi kan faktiskt suga ihop den. Vi ändrar denna till multiplikation, och istället för ett plus här så vill vi ha ett multiplikationstecken. Och sedan kan vi faktiskt kopiera koden ifrån case 1 till case 3. Och ändra adderas texten till multipliceras, och ändra anropet som tidigare var addition till då multiplikation, och då blir det en gul som signalerar att nu används denna. Och det borde vara hela biten, så vi testar att köra detta nu. Och nu väljer vi 3 som är multiplicera. Och så skriver vi in det första talet, och sen skriver vi in det andra talet. Och då ser vi att 90 multiplicerat med 2 blev 180. Jag skippar subtraheringsbiten. Och just nu kan vi se att det är två tal som vi skriver in. Men man kan skriva detta på ett sätt så att man kan lägga in flera tal också. Men här ser ni hur alla bitar som jag har försökt förklara tidigare kommer ihop i ett projekt. Och det är den här förståelsen efter man har jobbat med det som gör att man kommer kunna göra mer avancerade saker i programmering. Men detta här är projektet miniräknaren. Tack så mycket. Hoppas att det har hjälpt, och ha en bra dag.